Kristoffer låg på rygg och darrade, oförmögen att slita blicken från skuggvarelsen. Det suckande ljudet hördes igen och det var ingen tvekan om saken. Det var skepnaden som suckade och sedan hördes ett ord, ett väsande, som tyg som släpas över ett golv. Det lät lika bedrövat som suckandet. Det lät som hjälp. I september görs e-böckerna lätt tillgängliga för alla. Och du kan då läsa min roman Gräset är mörkare på andra sidan utan begränsning via e-biblioteket. Du kan lätt läsa boken i nätbiblioteket på samma sätt som du öppnar en vanlig webbsida. Du kan också ladda ner den på din egen dator, pekplatta eller smarttelefon. Du behöver inte bekymra dig för lånetider, för böckerna returneras automatiskt då lånetiden är slut.